Firat dig har vi nog aldrig gjort förr. För när vi var små barn satt du och såg på min dörr. Så nu ska vi ha fest, äta tårta härnäst. Jag ska vara din gäst om jag får. Elsa, jag tror du har blivit förkyld. Jag blir aldrig förkyld. För lite snö har väl aldrig stört mig. Oj. Tjusigt. Följ det här snöret. Vänta. Va? Planerat allt. Det kommer hända något idag. Inget kan störa. Allting kommer gå bra. Har jobbat hårt. Planerat in varje detalj. Hallå? Och vännerna dina, de borde få medalj. Nej, nu kan inget stoppa mig. Finns gåvor på menyn. Min syster fyller år idag. Jag vill höja dig högt upp i skyn. Mina bröder! Allt ska bli perfekt, för det förtjänar du. Det blir en hel dagskoj, vi har inte börjat ännu. Du är min syster och min vän, din stund är min nu. Allt ska bli perfekt, för det förtjänar du. Det brukar bli tre. Det går fint. Nej! Den vill jag ge dig som... Oj, jag ska visst fiska, men jag bekymrar mig för dig. Det är nog dags att du går hem vid ingen fest. Vill inte sluta, det som kommer nu är bäst. Elsa, du tänker inte klart. Den festen kommer börja snart. Låt doktorn få ta en liten snabb tid. Är du sjuk? Jag har en hostmedicin. Receptet är hemligt. Nej, tack. Vi tar den. Allt ska bli perfekt, för det förtjänar du. Helt perfekt, det förtjänar du. Då blir det svårt för dig och hoppas du får dig. Du ska ha kul. Och vi sjunger en du. Ja, allt ska bli perfekt. Jag fixar. Nej, nej. Då var det klart. Sitta gråp från det lösenad. Kom nu. Nu ska vi klättra. Elsa, ta det lugnt. Du måste vila. Vi måste sätta igång med festryset. Festmyset menar jag. Det är kalas som en dröm. Kom, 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 kom. Följer du snarare igen, du min käraste vän. Elsa, vadå? Det är bra. Som det ska vara. Följ efter mig. Följ snöret hit till din grej. Grattis, grattis, grattis. Pony, pony, pony. Elsa då? Elsa, se på dig. Du har ju feber. Du brinner upp. När du det räcker för idag. Får vänta med entrén. Se så. Du måste hålla med. Okej. Jag är rätt klen. Jag är ledsen, Anna. Jag ville bara att du skulle få en perfekt födelsedag. Men jag förstörde allt. Igen. Du förstörde ingenting. Kryp ner i sängen nu. Kaos. Snart går tårtan i tu. I säng med dig nu. Nej, vänta, vänta. Det enda som fattas nu är att drottningen blåser i födelsedagshornet. Åh, nej, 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 nej.